I det här avsnittet om kvadratrötter så ska A och B vara godtyckliga, icke-negativa, reella tal. Alltså både A och B får vara vilket tal som helst på tallinjen så länge de ligger till höger om nollan eller är lika med noll. I sådana fall kan vi definiera vad vi menar med roten ur A. Och med roten ur A så menar vi ett tal B. Och det talet B ska ha egenskapen att när jag kvadrerar det så ska jag komma tillbaka till A. Så tänk på att varken A eller B får vara negativa. Så att roten ur 4 är lika med 2 eftersom 2 i kvadrat är lika med 4. Men roten ur 4 är inte lika med minus 2. Även om det är så att minus 2 i kvadrat också faktiskt är 4. Därför att vi kräver också att B måste vara positivt eller 0. Roten ur ett tal får aldrig vara negativt. Men man kan ju ställa sig frågan då. Kan det finnas mer än ett tal B som uppfyller det här villkoret? Uttryckt på ett annat sätt. Är roten ur A verkligen ett unikt tal? Eller kan det finnas flera tal B som i kvadrat blir lika med A? Och man kan ganska snabbt övertyga sig själv om att B måste vara unikt. Roten ur A kan bara ha ett svar. Vi vet ju att roten ur 4 är lika med 2 eftersom 2 i kvadrat är lika med 4. Men då kan det inte finnas något annat icke-negativt tal vars kvadrat är lika med 4. Därför provar jag med något tal som är lite större än 2. 2,1 i kvadrat. Ja, då vet jag att då måste resultatet bli större än 4. Och alla tal som jag provar med som är större än 2. När jag kvadrerar dem så får jag något som är större än 4. Så inget tal större än 2 kan i kvadrat vara lika med 4. Samma sak gäller om jag går åt andra hållet. 1,9 i kvadrat. Ja, då vet jag att det blir mindre än 4. Och av samma anledning så kan det inte finnas något tal mellan 0 och 2 vars kvadrat är lika med 4. Går jag sen till de negativa talen, okej, då vet jag att då hittar jag ett till minus 2 som i kvadrat faktiskt är 4. Men vi får ju bara hålla oss till de positiva talen. Så därför vet vi att roten ur ett tal är unik. Det finns bara ett enda svar. Vi ser också att vi kan inte definiera roten ur negativa tal. Så roten ur minus 4 finns inte bland de reella talen. Eftersom det finns inget tal på tallinjen vars kvadrat är lika med 4. Så här skulle vi behöva hitta ett tal B vars kvadrat är lika med minus 4. Och det finns helt enkelt inte. Använder du en vanlig miniräknare som bara jobbar med reella tal så berättar den det för dig. Så om jag tar exempelvis minus 4 och försöker ta roten ur så säger den invalid input. Medan om jag provar med ett verktyg som också jobbar med komplexa tal då kommer den ge mig ett svar. Om jag skriver SQRT av minus 4, då svarar Wolfram med 2i. Och ser du i så vet du att då har du hamnat utanför de reella talen och bland de komplexa talen. Så även om du inte vet vad det här 2i är för något så kan du ju testa principen att kvadrera det och se så att du kommer tillbaka till minus 4. Vi provar det. Skriver 2i och så kvadrerar vi det. Och då ser du att 2i kvadrat så kommer du faktiskt tillbaka till minus 4. Men här ska vi hålla oss till de reella talen så vi tar bara roten ur icke-negativa tal. Så alltså vet vi att roten ur A är B och B kvadrat är lika med A. Det betyder ju att roten ur A i kvadrat måste vara lika med A för alla A större än lika med 0. Eftersom
roten av A, det är ju lika med B enligt den. Och då står här ju bara B i kvadrat. Och B i kvadrat ska ju vara lika med A, så då måste vi få A. Och det kan vi ju testa om vi vill. Så att för varenda positivt tal du tar, även om det inte blir jämnt, så tar du 5 roten ur och sen kvadrerar det, så kommer du alltid tillbaka till 5. Och det gäller för alla positiva tal inklusive 0. Kom ihåg att vi har ju en potensregel som säger följande: A upphöjt till n upphöjt till m är lika med A upphöjt till n gånger m. Och den gäller för heltalspotenser. Om vi nu skriver det här resultatet med roten ur, så kan vi se att roten av A upphöjt till 2 är lika med A, och vi kan sätta dit en etta där. A upphöjt till 1 är ju lika med A. Så titta nu på de här två och jämför dem. Vi kan se att M är lika med 2 i det här fallet, eftersom vi har en 2 där och ett M där om vi jämför dem. Vi kan också se att vi har en etta där och här har vi n gånger m, så att vi har n gånger m är lika med 1. Och eftersom m är lika med 2, så måste vi ha n är lika med en halv. Och skriver vi den här potensregeln med n lika med en halv och m är lika med 2, så står det a upphöjt till en halv upphöjt till 2 är lika med a upphöjt till 1. Jämför du nu det här uttrycket med det här uttrycket, så står det i nästan samma sak. Det står i själva verket precis samma sak om vi skriver roten av a som a upphöjt till en halv. Och det här är precis anledningen till att vi definierar a upphöjt till 0,5 som roten av a. Återigen så har ju a upphöjt till 0,5 ingen naturlig definition. Det säger ju att vi ska ta a gånger a gånger a 0,5 gånger. Men om vi gör det här steget att vi definierar a upphöjt till 0,5 som roten av a, är det som händer i sådana fall, det är att den här potensregeln, som egentligen bara gäller för heltalspotenser, faktiskt då också gäller för exponenter som är lika med en halv. För att sammanfatta diskussionen: om vi definierar a upphöjt till en halv som roten av a, så kommer våra potensregler, som egentligen bara gäller för heltalspotenser, då kommer de att fungera även för potenser där exponenten är lika med en halv. Så vi har alltså definitionen att a upphöjt till en halv är samma sak som roten av a. Vi har alltså två olika typer av symboler för samma tal. Och det är såklart ingenting du kan bevisa, det är en definition. Och definitionen är gjord så att våra heltalspotensregler ska fortsätta att gälla. Och med den definitionen, ja, då är ju roten av a i kvadrat, det är ju lika med a. Det kan då skrivas som a upphöjt till en halv i kvadrat. Och då kan vi faktiskt använda heltalspotensregeln. A upphöjt till en halv upphöjt till 2. Ja, då ska vi bara multiplicera exponenterna. En halv gånger 2 är lika med 1. Så det blir a upphöjt till 1 och det blir lika med a. Och vi kan se att den enda exponenten vi ska kunna använda som definition för roten av a är just en halv, eftersom det är bara en halv gånger 2 som blir lika med 1. Vi har också följande viktiga resultat. Om jag tar roten ur en kvadrat, jag vänder på ordningen, så att jag skriver roten ur d i kvadrat. Och här låter d vara vilket reellt tal som helst, även ett negativt tal. I sådana fall så fungerar ju det. För även om d är ett negativt tal, så kommer ju d i kvadrat alltid vara icke-negativt. Det vill säga roten av d i kvadrat fungerar även för negativa tal. Och resultatet är att roten av d i kvadrat alltid blir lika med absolutvärdet för d. Inte lika med d, tänk på det. Det blir lika med d
om det är ett positivt tal. Men om det är ett negativt tal så försvinner ju minustecknet. Testa exempelvis med d är lika med minus 4. Om d är lika med minus 4 så blir d kvadrat 16. Och roten av 16 är 4, alltså absolutvärdet av minus 4. Vi har också resultatet att om jag tar roten ur en produkt så får jag då lov att dela upp det i roten av a gånger roten av b. Och det är inte så svårt att förstå. Kvadrerar du vänstersidan, roten av ab, ja då får du ju a gånger b. Och kvadrerar du högersidan, ja du vet att om du tar kvadraten av en produkt så kan du kvadrera varje element. Så kvadrerar du högersidan så får du också a gånger b. Och eftersom roten är unik så visar det att roten av AB måste vara lika med roten av A gånger roten av B. Samma sak gäller vid division. Om du har roten av A delat med B, då kan det delas upp som roten av A genom roten av B. Tänk bara på att den här uppdelningen endast kan göra för multiplikation och division, inte för addition och subtraktion. Så ett vanligt fel som man ofta ser är roten av x plus y till exempel, att man vill skriva det som roten av x plus roten av y. Det är fel. Det finns inget sätt att dela upp en summa när vi har roten av en summa. Det är bara produkter du kan dela upp. Och det här är egentligen inget nytt, utan det följer samma princip som du har för kvadrering. Om du har x gånger y i kvadrat, då vet du att då får du lov att dela upp det i x i kvadrat gånger y i kvadrat. Det är helt okej. Men har du x plus y i kvadrat så får du inte dela upp det så här. X i kvadrat plus y i kvadrat. Nu finns det ju en kvadreringsregel som säger att du kan dela upp just x plus y i kvadrat om du lägger till en tredje term plus 2xy. Men motsvarande regel finns inte för roten ur. Det finns inget sätt att dela upp roten ur x plus y. Så sammanfattningsvis, det här är det du måste komma ihåg om kvadratrötter.